Okej, idag ska vi se på min gamingvärld alltså. Så ja. Nu ska vi bara se om det funkar. Så ja. Det äntligen funkar. Så, nu ska vi göra en liten grej här. Fuck. Vad fan? Så. Hoppa! Oj, jävlar. Aj, fasen. Så ja, nu ska vi gå och ta en... Jag ursäkta min... Jag skriker, men fan... Min kameraman... gunga på min stol. Tar vi en bil här. För fan! Snälla. Vad ska vi köra, tror du? Grabbar och boys, nu ska vi kramas. Nu kör vi. Åh, tjejerna med jag. Aj fan! Aj för helvete! Se vad jag kör! Oj. Säg till mig själv nu. Nu gasar vi! Nu kör vi rumpor! Oj. Kommer du hela balo? Ja du, ja! Nu måste vi köra hitåt. Fan. Röve! Se vad du kör! Men vad fan, se vad du kör! Men för fan! Så, Aj, satan! Aj, fan! Helvete! Satan! Aj, fan! Jag kommer nog inte ut härifrån, så vi hörs nästa video. Like den här nu, för fan. Hej! Hej!